Sigur 3, sigur et. Sonny ser harne. Contant pris spiritu senet hundra ni tinio. Med av betal ning hundra fem tinio kronor i månaden i 36 månader. Så beräkna summan av alla månadsinbetalningen om man köper mobilen på avbetalning. Så har vi 36 månader. Ska vi ha A där. Så har vi 159 kronor i 36 månader. Så har vi 159 multiplicerar med 36. Så har vi 5724 kronor. B. Hur stor är skillnaden i kronor mellan avbetalningspriset och kontantpriset? Så har vi 5124 kronor, subtraherar med 4199. Subtraherar vi med 4199 så får vi 1525. 1525, vad var det som kom? Kronor är skillnaden. C. Hur många procent dyrare är avbetalningspriset än kontantpriset? Så ska vi titta. Skillnaden dividerat med den som du jämfört med. Hur många procent dyrare är avbetalningspriset än kontantpriset jämfört med det kontantpriset? Så 4199. Så alltså skillnaden dividerat med den som du jämfört med. Jämfört det dyrare med det billigare eller kontantpriset. Så 1000 dividerat med 1525 dividerat med 4199. Så är det 0,36 eller 363 eller 36,3% dyrare.